Vi har bullpadel vertex kontroll. Eh, ja, som det låter kontroll. Det här är väl det racket som absolut har mest kontroll av alla. Runtrack är ju väldigt bra för dig som kanske inte kommer från tennis eller från någon annan. Det är väldigt mer naturligt att träffa mitt på racket när det är runt. Oftast så tipsar man om runda rack till nybörjare. Det här är inget rack för nybörjare. Däremot så är det ett rack man kan man kan ha med sig länge. Eh, Kolfiber 12K i hårdhet, styvhet och en sandpapperyta som bidrar till att få lite topspin. Balansen är låg men bullpaddel har ju ett eget patent där man kan sätta vikter här uppe i toppen som gör att du kan flytta balansen. Det är också därför det är ganska tacksamt att balansen är låg så att den ligger ganska lätt i racket och vikten varierar mellan 360-380 gram. Men eftersom balansen är låg så kommer racket upplevas som lätt. Men det kan man ju ändra på så ju mer avancerad man blir i sitt padel eller ju mer trygg man blir om man vill få lite mer offensiv, alltså offensivt spel så kan man sätta några vikter upp och laborera med det. Så bullpadel kontroll vertex perfekt för dig som vill ha mycket kontroll i ditt spel och ett rack som håller länge.